Hallå och välkommen till en ny guide. Idag ska vi gå igenom hur du tar ut ett nytt BankID ifall du är ICA-banken-kund med hjälp av din säkerhetsdosa. Då behöver du alltså en mobil och du behöver ha en sån här säkerhetsdosa då. Då gör du så att du går in på mobilen och sen så kanske du har laddat ner ICA-banks-appen och ett BankID. Du kommer inte kunna använda ICA-banks-appen till det här utan du behöver logga in via din webbläsare, så Samsung Internet, Chrome, Safari eller något liknande. Så då går du in på din webbläsare. Och sen gör du så att du söker på Google. Och så söker du på ICA banken BankID. Söker du på det. Och då kommer du få första sökresultatet där. Mobilt BankID legitimerade enkelt i mobilen ICA banken. Trycker du på den länken. Kommer du komma in på en hemsida här och så bläddrar du ner lite granna. En bit ner och sen trycker du på ansök om mobilt BankID, den röda rutan där. Sen kommer du till en inloggningssida där du får välja om du ska logga in med mobilt BankID eller personlig dosa. Då väljer du personlig dosa. Sen får du slå in ditt personnummer. Och sen så kommer det upp en kontrollkod där under och det är den koden vi ska välja att slå in i din säkerhetsdosa då. Sen är det så att du kan också trycka på visa hjälp där och då kommer den instruera dig vidare om hur du ska göra exakt i din dosa. Så då slår du på dosan genom att trycka på den okej-knappen där. Sen trycker du på första funktionen då, vilket är etta, trycker på 1. Så det står login där på dosan också. Och sen så slår du den koden som står där. Efter att ha slått koden så trycker du på okej. Sen slår du in din PIN-kod som du har på dosan. Och så trycker du på okej. PIN okej. Och sen visar den en säkerhetskod. Och då gör du så att du bläddrar ner på sidan. Och så slår du in den svarskoden du fick där nere då. Och sen trycker du på logga in. Väl där inne så trycker du på ansök om mobilt BankID, en röd ruta. Och sen informerar den oss om att du kommer också behöva att legitimera dig med hjälp av ett pass eller en nationell ID-kort. Och det kommer vi göra senare i läget här, kommer visa dig hur det ser ut. Då trycker du på fortsätt. Sen dyker det upp villkor som du kan välja att läsa igenom. När du har gjort det så trycker du på den rutan till vänster, att du godkänner dem. Trycker på fortsätt. Nu igen då så dirigerar den till dig till dosan och då måste du ta upp dosan igen. Du kan trycka på visa hjälp där för att få lite mer information hur du ska göra. I det här läget ska vi använda oss av signeringsfunktionen, den trean. Så du trycker på dosan. Sen trycker du på trean. Sen slår du in kontrollkoden. Och så trycker du på okej där nere till höger. Slår PIN-koden igen som du har till dosan. Trycker på okej. Och så får du en svarskod. Bläddrar du ner igen på mobilen. Och så slår du in den svarskoden du har där. Trycker på signera sen. Sen trycker du på aktivera här. Okej. Och sen så är du inne på sidan när du tar ut ett nytt BankID. Så du trycker på hämta BankID, den orangea knappen. Och sen så kan du starta BankID-appen genom att trycka på starta där. Nu då så hamnar vi i det skedet där du måste verifiera dig själv genom pass eller nationell ID-handling. Då trycker du på välj ID-handling där. Sen så får du välja det du har hemma, om du nu har något hemma. Jag har ett svenskt
pass här. Det funkar bra. Och då trycker du på svenskt pass. Sen så informerar den dig om då att du måste skanna den här nedre delen av passet. Så du trycker bara på gå vidare och sen instruerar den dig om att den vill skanna passet. Skanna passet, den har läst av korrekt. Trycker på gå vidare. Och sen så säger den att du ska stänga ditt pass. Så du bara stänger passet så. Lägger den på bordet. Och sen så kan du lägga ner telefonen på passet. Och så trycker du på starta. Då kommer den alltså känna av passet här. Och då är identiteten bekräftad. Trycker på gå vidare. Och äntligen så kan du få slå din kod. Två gånger och så trycker du på okej. Och då har vi skapat ett nytt BankID för dig som är ICA-banken-kund med hjälp av din säkerhetsdosa. Jag hoppas att du tyckte guiden var hjälpsam. Tryck gärna en tumme upp ifall du gjorde det. Och prenumerera gärna ifall du hittade någonting annat spännande på min kanal så att du känner att du vill ha uppdateringar från mina videos. Annars så får du ha en grym dag.